Jag har jobbat väldigt länge med HR. 10 år som HR-chef och 10 år som HR-direktör. Och jobbat väldigt brett inom HR. Och det som har varit som en röd tråd genom mitt yrkesverksamma liv har varit förändring. Jag tror det absolut viktigaste är att skapa visionen. För vart är det vi vill? Och att implementera den visionen hos för det första alla chefer. Så att alla cheferna på mellannivå och högre nivå verkligen känner att de har ett ägarskap till den här visionen. För då kan de sen i sin tur jobba med medarbetarna och få medarbetarna med på tåget. Att de också känner att det är viktigt med den här visionen. Och varför man ska göra förändringen. Men jag brukar säga att en kedja är inte starkare än sin svagaste länk. Och därför är det är så himla viktigt att alla cheferna är med på banan och att hela ledningen pratar med en röst om förändringen. Då blir den trovärdig. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man gör en mätning över hur medarbetarna mår på företaget. För vi vet att glada, nöjda medarbetare presterar bättre. Och det som CHR kan göra, det är ju att göra en mätning över ett nuläge. Och den tar fram analys på vad beror eventuellt ohälsa eller missnöje på. Och man får också verktyg att göra någonting åt det. Och sen kan man mäta igen och se ett resultat. Så man får ett väldigt handfast verktyg att arbeta med en hållbar arbetsplats med glada medarbetare och bra chefer.